I dag ble den første forskningskonferansen til helsetorgmodellen arrangert på HSH i Haugesund. Der fortalte en lang rekke forskere om sine prosjekt. Vi holder på med et nordisk forskningsprosjekt som heter Et liv i verdighet. Jeg har pratet om livskvalitet hos personer med demenssykdom. Det som jeg har snakket om på konferansen i dag, det har vært kunnskapsbasert praksis, samhandling og akutt syke sykehjemsbeboere. Og har pratet om hvorfor gråter mor, depresjon ved demens. I dag skal jeg prate om personsentrerad vård ur et omsorgsvetenskapelig perspektiv. Det vi skal prate om i dag er hälsoteamet. Det innebär att vi går ut och tittar i samhället hur hälsoläget är i populationen. Varför arrangerar ni denna konferensen? Ja, inom ramen för hälsetorgmodellen så tränger vi väldigt mycket ny kunskap. Och ny kunskap kan man läsa sig till, sånt som andra tar fram. Men det är också ny kunskap som vi själva kan skapa. Som är lokala eller som är nationellt norska eller som rent av är för västlandet. Och det är väldigt viktigt att vi då samlar de som ägnar sig åt forskning så att vi kan utbyta erfaringar och kunskap. Äldre är ett centralt tema, ett av flera, men det centrala temat inom hälsotorgmodellen. Och väldigt mycket av samhandlingen handlar ju om samröret mellan specialisthälsotjänsten och den kommunala omsorgen, mycket äldreomsorg. Därför är äldre ett viktigt tema i det här fallet. Vad kom ut av konferensen? Ja, två saker säger jag. Det ena handlar om att inspirera. Att forskare kommer samman, att man ser att man inte är alena. Att det finns andra som är intresserade av samma sak. Naturligtvis också en spridningseffekt av information. Många i auditoriet som kommer, vi har nästan 150 lyssnande personer idag. Många av dem ägnar sig inte själv åt forskning, men behöver få höra om ny forskning och bli inspirerade av att man kan skaffa ny kunskap. Det är väldigt käckt att kunna vara här idag och vara värt att Högskolan på Stord Haugesund är värt för den första forskningskonferensen till hälsotorgmodellen. En viktig del av högskolans aktivitet är ju forskning, så det vi prövar i större och större grad är att knyta forskning till de olika projekten. Och det har man en gyllene anledning till att göra med denna typen av konferenser. I dag har det varit stor uppslutning och stor begeistring för det folk har fått med sig, och vi hoppas detta ska bli en årlig begivenhet framöver.